30, uppgift 30 eller 18 eller 20. Du åker för först 20 km med hastigheten x km per timme och därefter 40 km med en hastighet som är 10 km högre. Den totala tiden är IH, angett en formel för I. Okej? Hastigheten är lika med sträckan dividerad med tid. Det vill säga, om vi vill räkna tiden så multiplicerar vi båda led med t. Så har vi t multiplicerar med v är lika med s. Befriar vi t, dividerar med v. Så har vi t är lika med sträckan delat på hastigheten. Okej, så tiden för det första, t, är 20 dividerat med hastigheten som är x. Okej, det första t. Den andra t är 40 igen. 40, inte igen, 40 kilometer. Sträckan dividerat med som är 10 kilometer högre. Så 10 kilometer per timme högre. Okay. Den totala tiden är IH. Så har vi I är lika med den första T1 och den andra T1. Första T1 är 20 dividerat med x. Den tredje, andra, förlåt, varför tredje? 40 dividerat med x är därmed 10. I. Jag tror det räcker där redan. Göra det att det blir bara ett, vad är det nu då? En stor brocktal, så har vi ett stort brocktal, så har vi, om vi förlänger den här med x plus 10, plus där. X plus 10, och om vi förlänger den här med x där, så har vi i är lika med 20 x plus 10 adderat med 40 x dividerat med x multiplicerat med x plus 10. Gemensamma nämnaren. Så har vi 20x adderat med 200 adderat med 40x dividerat med x upphöjt till 2 adderat med 10x. Då har ni 60x adderat med 200 dividerat med x upphöjt till 2 adderat med 10x. Jag vet inte om den där de vill att ni ska göra. Men om jag är din lärare och gör på det här sättet, då kan jag konstatera att du förstår hur man förenklar. Men som sagt, det räcker att skriva på det här sättet. 20 dividerat med x adderat med 40 dividerat med x plus 10. Inget fel med det.